Känner du dig ibland osäker på om studenterna kan se kommentarer och betyg medan du bedömer? Ja, det är du inte ensam om. Jag ska visa precis hur det funkar och hur både betyg och kommentarer blir helt dolda. Och det är precis likadant till inlämningsuppgifter som i quiz. Jag kommer att visa det snabba, enkla sättet först, att dölja samtidigt som jag publicerar uppgiften. Och sen ska jag berätta om när du behöver vara extra varsam när studenter redan har lämnat in. Men det snabba, enkla sättet är att jag gör det i ett flöde. Jag börjar med att jag publicerar uppgiften. Så här. Och sen går jag till omdömen. Och här väljer jag att jag vill ställa in policy för omdömespublicering. Och den vill jag ställa in till manuell. Och så scrollar ner och klickar spara. Och här kan man ju bli lite nervös, för det kommer inget överstruket öga. Men det överstrukna ögat, det betyder att det finns bedömningar gjorda som redan är dolda. Och det gör det ju inte ännu. Så det du ska komma ihåg är bara att det ska stå manuell här. Och att förutom att betygen döljs så blir även alla kommentarer från lärare dolda. Och det är ju nästan alltid precis så du vill ha det. Men om du behöver kontakta en student så kan du alltså inte göra det genom att skriva en kommentar i uppgiften. Skicka ett vanligt Canvas-meddelande istället. Nu har studenterna lämnat in och jag har bedömt dem. Och som du ser så är det nu ett överstruket öga, som alltså betyder att det finns bedömningar som studenterna inte har fått se ännu. Och det jag behöver göra nu för att de ska få se sin bedömning, det är att jag klickar på prickarna och väljer publicera omdömen. Då ser jag med orange prick vilka studenter som har en dold bedömning och jag kan klicka att alla som är bedömda ska få se sin bedömning. Och så enkelt kan det vara om jag kommer ihåg att ställa in på manuell direkt efter att jag har publicerat uppgiften. Men om studenter redan har börjat lämna in, då behöver jag vara mer varsam. Precis som förut så väljer jag först policy för omdömespublicering och ställer in den på manuell. Men sen behöver jag också kontrollera om det finns studenter som redan har fått tillgång till bedömning. För annars är logiken i Canvas att i och med att de har fått tillgång till sin bedömning så ska de ha det även i fortsättningen. Och då hjälper det inte att den är inställd på manuell. Men det här är väldigt enkelt att kontrollera. Jag klickar på de tre prickarna igen och så ser jag om det står dölj omdömen här som en valbar möjlighet. Och om det existerar, då klickar jag på det. Och så väljer jag att jag vill dölja. I det här fallet var det ett quiz som innehöll både självrättande och fritextfrågor. Och då har studenterna fått poäng på de självrättande frågorna direkt när de började lämna in. Och de poängen måste döljas innan jag börjar rätta fritextfrågorna. Jag vill dölja bedömningen i den här uppgiften också. Så först tar jag och ställer in den på manuell, policy för omdömespublicering och manuell. Och sen kontrollerar jag om det finns någonting att dölja. Och det här känns lite konstigare, för det här var en inlämningsuppgift och jag vet ju helt säkert att jag inte har bedömt någon av studenterna. Men förklaringen är att en av studenterna ställde en fråga i samband med inlämningen och jag svarade på den frågan med en kommentar. Och Canvas kan inte skilja på när en kommentar är ett svar och när den är en bedömning. Så kommentaren måste döljas nu innan jag kan bedöma på riktigt. Och där var vi i mål. Du ska få en supersnabb sammanfattning. Om uppgiften är ny, publicera den och gå direkt till omdömen och ställ in policy för omdömespublicering till manuell. Om studenter redan har börjat lämna in, ställ in policy för omdömespublicering till manuell och kontrollera om det redan finns omdömen att dölja.